Enligt Susan Jeffers, som har skrivit den här boken, Känn rädslan och våga ändå, heter den på svenska, så finns det 5 sanningar om rädsla. Den första sanningen lyder så här: så länge jag fortsätter att utvecklas så kommer jag att känna rädsla. För att utvecklas, det betyder ju att jag gör sånt som jag inte är helt bekväm med eller vet exakt hur jag ska göra. Det betyder kanske också att jag i någon mån tar risker. Jag går från att vara en person till att bli någon lite annorlunda. Jag förändras alltså. Och förändring och utveckling är svårt. Om jag vill fortsätta att utvecklas så behöver jag förstå att rädsla kommer på köpet. Den andra sanningen lyder så här: det enda sättet att bli av med rädslan inför någonting är att ta tag i det och att göra det. Många av oss, när vi står inför något som känns obehagligt eller skrämmande, vill gärna vänta på att de här känslorna försvinner innan vi går till handling. Vi tänker att när rädslan är borta, då kan jag agera. Och vi kanske inte säger att vi väntar på att rädslan ska försvinna, utan istället så inbillar vi oss att vi behöver förbereda oss lite mer kanske, eller vänta på att tillfället blir det rätta. Men att vänta på att rädslan ska försvinna, eller att vi ska känna oss mer redo, det kan innebära att vi får vänta för alltid. Vi väntar inte på att bli av med rädslan och sen gör vi det, utan vi blir av med rädslan genom att göra det. Den tredje sanningen: det enda sättet att känna mig bättre inför mig själv, det är att gå ut och bara göra det. Det är ju inte en skön känsla att känna att jag har givit mig själv ursäkter för att inte göra det som jag ville göra eller som jag tycker att jag borde ha gjort. Om jag i varje sånt ögonblick backar tillbaka och inte gör det, då kommer det förr eller senare sätta sig på min självbild. Alltså, jag tänker att jag är en sån som ofta viker ner mig när det blir jobbigt, eller jag är en sån som inte slutför saker. För det kommer ju perioder i nästan allt vi gör där vi kommer att känna obehag eller rädsla. Kanske så är det bara en liten del av ett projekt där vi kanske behöver ringa ett samtal eller göra något annat som vi egentligen inte vill. Och om det alltid är där vi fastnar, vi kanske börjar skjuta upp eller vi börjar jobba med enklare och inte lika viktiga uppgifter, då skapas till slut ett mönster. Jag är en sån som påbörjar saker men som inte slutför. Eller jag är en sån som inte vågar när det väl gäller. Så att göra det, oavsett om det går som man vill eller inte, kommer att skapa en ny sanning. Jag är en sån som inte ger upp. Jag är en sån som gör vad som krävs, trots att det är skrämmande. Och det är en kraftfull känsla. Och det skapar en stark självbild. Att jag kan lita på mig själv, även om det ibland är skrämmande att göra det som måste göras. Den fjärde sanningen: varje gång jag står inför någonting nytt och okänt så kommer jag känna rädsla. Men detsamma gäller för alla andra också. Vi ser ju folk runt omkring oss som gör alla de där sakerna som vi inte lyckas göra eller få gjorda. Och vissa av dem verkar kunna göra det med lätthet. Då tänker vi, tänk om det vore så för mig att kunna göra det här utan att vara så rädd. Men alla är rädda, i alla fall nästan alla. Skillnaden är att de som får mycket gjort, de har skapat en vana att ta sig igenom den här rädslan, att göra det ändå. Till slut så blir man förhoppningsvis inte lika rädd för känslan, rädsla, utan man vet att det är någonting som kan övervinnas. Att känna rädsla är naturligt och alla gör det. Den femte sanningen, den lyder så här: att ta mig igenom rädslan och göra det ändå är mindre skrämmande än att leva ett liv där rädslan alltid hindrar mig från att göra det jag vill och från att bli den jag vill bli. Krävs nog ingen kommentar för den sanningen. Att göra det är mindre skrämmande än att inte göra det och för alltid behöva undra, tänk om. Boken heter som sagt Känn rädslan och gör det ändå. Och den är skriven av Susan Jeffers.